Förra veckan så kom ett besked från EU-kommissionen. Eller rättare sagt en läcka från EU-kommissionen. Som avslöjade att man överväger ett 3 till 5-årigt förbud mot ansiktsigenkänning. Eller rättare sagt automatiserad ansiktsigenkänning på allmän plats. Och detta kanske var ett sällsynt fall av självinsikt. Där man insåg att man vet helt enkelt inte vilka konsekvenserna blir och vilka farorna är. Men det här förbudet det har kommit på skam. Först ut var britterna som meddelade att man tänker satsa massivt på automatiserad ansiktsigenkänning med övervakningskameror i London. Och det här hade ju möjligtvis kunnat bli intressant om man har två system. Ett EU som har ett tills vidare, förbud mot automatiserad ansiktsigenkänning och två britterna som då skulle tillämpa den. Det hade blivit intressant att jämföra. Men så blir det inte heller. Därför att, föga förvånande, så har nu EU-kommissionen backat. I det senaste läckta förslaget till hur man ska förhålla sig till det här med automatiserad ansiktsigenkänning så har EU-kommissionen strukit, EU strukit det här förbudet på tre till fem år. Så att eh, nu tycks det vara fritt fram för ansiktsigenkänning igen, vilket förmodligen medlemsstaternas inrikesministrar jublar över. Och vi får väl se när det kommer förslag om sådana här system i Sverige, i den mån de inte redan finns här. För Datainspektionen har nämligen redan godkänt att polisen ska få ägna sig åt sådant. Och apropå Storbritannien så kan vi konstatera att den brittiska regeringen i veckan har meddelat att man inte tänker implementera, alltså inte göra lagstiftning av, EUs nya upphovsrättsdirektiv. Och detta då efter Brexit, där man inte behöver följa EUs regler längre. Och Det här är ju lite anmärkningsvärt eftersom om man är emot EUs upphovsrättsdirektiv så kunde man ju sagt det från början. Då kunde man ju gjort motstånd i EUs ministerråd så hade vi inte fått de här dåliga förslagen om länkskatt, uppladdningsfilter med mera. Men det gjorde man alltså inte då. Det kan ha att göra med att premiärminister Boris Johnson inte var premiärminister då när det förslaget behandlades. Och att hans åsikt tycks vara att EUs nya upphovsrättsdirektiv är ett hot mot internet och internets frihet. Man kan också misstänka att britterna nu ser en chans att om EU genomför upphovsrättsdirektivet med massa krångel för, för de stora nätplattformarna och Storbritannien inte gör det. Att Storbritannien då kan bli en magnet för internetföretag som vill ha verksamhet i Europa som världsdel men inte omfattas av EUs alla olika upphovsrättsregler. Vi får väl se vad som blir av detta. I veckan så har även Europadomstolen för de mänskliga rättigheterna Eh, diskuterat och beslutat om anonyma simkort. Det var den eh, piratpartistiska tyske ledamoten av Europaparlamentet, Patrik Breyer, som anmält eh, Tyskland till eh, Europadomstolen eh, för att eh, Tyskland kräver ID-handlingar och identifikation när man skaffar ett eh, kontantladdat simkort till telefonen. Och Detta hade han anmält till Europadomstolen därför att han tycker att det strider mot principen om fri information och att människor har rätt att vara anonyma. Tyvärr så höll inte Europadomstolen med utan sa att Tyskland får fortsätta med eh, id-krav vid köp av anonyma eller av kontantladdade simkort. Och Det här det kommer också att få betydelse för oss i Sverige eftersom eh, Regeringen Löfven har ju faktiskt i sin regeringsförklaring har deklarerat att man planerar att förbjuda anonyma simkort även i Sverige. Vilket man nu alltså kan gå vidare med att göra efter Europadomstolens dom. Vi kan även notera att arbetet med EUs nya upphovsrättsdirektiv går vidare i Europa utan Storbritannien då. Det är EU-kommissionen som försöker sätta upp någon form av gemensamma riktlinjer efter det att man har insett att de olika medlemsstaterna kan komma att ha rätt varierande lagstiftning när det gäller upphovsrätten i enlighet med det här nya upphovsrättsdirektivet. Vilket ju inte är bra eftersom man strävar efter en gemensam digital marknad i Europa. Och därför försöker man alltså sätta upp vissa gemensamma riktlinjer. Och nu har man arbetat under en serie av möten med det så kallade uppladdningsfiltret. Det vill säga kravet på licensiering av material som publiceras på de olika nätplattformarna. Vilket, enda ja, sättet att hantera det, det är ju då att att eh, ha automatisk filtrering där algoritmer försöker avgöra om någonting ska vara tillåtet att publicera eller inte. Vilket ju man kan räkna ut på förhand att det inte kommer att bli så bra. I de här samtalen så har <laughs> det nu visat sig att positionerna föga för förvånande är låsta. De olika plattformarna och De olika företag som konstruerar olika former av filter för internet. De säger att nej, det finns ingen möjlighet att eh, eh, använda sådana här filter som ska styra vad som får publiceras och inte eh, i en bredare kontext. Det vill säga, det är alltså inte möjligt att göra några undantag för eh, memer, satir, kritik med mera. Och vilket, ja, det var ju i stort sett vad vi vi som kritiserar direktivet varnade för från början. Så nu står EU där och vet inte riktigt hur man ska bete sig och risken är uppenbar att vi kommer att få de uppladdningsfilter som EU och som även en hel del svenska politiker inom regeringspartiet lovade oss att vi inte skulle få. Och slutligen den 19 februari det senaste datum vi har fått för riksdagens behandling om förslaget om hemlig dataavläsning. Det vill säga att myndigheterna ska kunna installera spionprogram på folks datorer. Ehm, och, ja, debatten om integritetsfrågorna, om rätten till privatliv i det här. Den har ju aldrig tagit egentlig fart. Det är ju svårt att få, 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 få igång någon form av integritetsdebatt idag. Men man kan ju tycka att eh, när det gäller hemlig dataavläsning då borde vi ha en rätt omfattande debatt om säkerhetsfrågorna. Helt enkelt eftersom hemlig dataavläsning bygger på att myndigheterna för att installera spionprogram på människors datorer måste utnyttja kända säkerhetsluckor. Det vill säga att man man låter svagheter och säkerhetsluckor i systemet vara kvar utan att göra någonting åt dem. För att man själva vill kunna använda dem för att spionera på folk. Och det där är ju komplett vansinne. För det där kommer ju att göra oss alla mer sårbara. För att polisen vill kunna avlyssna folk så kommer det alltså bli lättare att eh, hacka folk, att uh, installera ransomware, att uh, genomföra bankbedrägerier eller för främmande makt att spionera. Uh, och det där det är någonting som inte har diskuterats överhuvudtaget. Justitieutskottets nästa möte. Det är den 6 februari om jag inte misstar mig. Uh, och snälla Ta upp den här diskussionen. Vi kan inte gå in i detta med hemlig dataavlyssning utan att ens ha diskuterat de risker som det medför. Det där det var i korthet några av veckans nätnyheter och du följer utvecklingen på 50juli.se.